1600-talets många krig har förvandlat Sverige till en stormakt. Östersjön är nästintill ett svenskt innanhav. Grannländerna planerar att stoppa Sveriges expansion och ta tillbaka vad de en gång förlorat. I februari år 1700 inleds det som ska bli känt som Stora Nordiska kriget. Sverige angrips från tre håll. Av Peter den Store i Ryssland, August den Starke i Sachsen-Polen och Fredrik den Fjärde i Danmark. De båda sistnämnda är kusiner till Karl XII. Det har missväxt försvagade Sverige med sin oerfarne tronårskung förväntas bli lätt byte. Men angriparna överraskas av att Sverige har en väl förberedd krigsorganisation. Svenskarna segrar gång på gång, trots att de oftast är numerärt underlägsna. Vad som gör den karolinska armén till en av Europas främsta vid den här tiden är den offensiva stridstaktiken. Den får en avgörande roll i det ödesdigra slaget vid Fraustadt. Året är 1706. Karl XII befinner sig med en armé i Polen i syfte att få den svenskfientliga August den Starke avsatt som polsk kung. I Grodno hotar en rysk armé på 30 000 man samt 3 000 saxare. Runt omkring finns det även kårer av saxiskt kavalleri. I Sachsen har August den Starke ytterligare 20 000 man. Dessa står under bevakning av knappt 10 000 svenskar, kommenderade av general Carl Gustav Rensköld. August den Starke och Peter den Store har tillsammans utarbetat en plan som går ut på att locka Karl XII och hans 20 000 man mot den rysk-litauiska gränsen. Samtidigt ska ryska och saxiska kavalleristyrkor förenas med den saxiska armén vid Guben. Med förenade krafter ska de slå ut den numerärt underlägsna svenska hären för att sedan krossa Karl XII i en så kallad hammaren mot städet manöver. Men Karl XII överraskar sina motståndare. Helt oväntat gör hans armé en blixtsnabb marsch till Grodno. 20 kilometer utanför staden står svenskarna läger i syfte att isolera motståndarna och svälta ut dem. Trots detta väljer August och tsar Peter att i möjligaste mån fullfölja den ursprungliga planen. Den rutinerade Rensköld har sedan länge förutspått vad som ska ske. Genom en kedja av spioner får han vetskap om hotet från saxarna. Genast tar han initiativet och beordrar sina styrkor att bryta upp från vinterkvarteren. Befälhavare för de saxiska styrkorna är general Johan Mattias von der Schulenburg. Han är diplomatiskt lagd, bildad och krigsstrategiskt slug. Nu när Rensköld är i rörelse inser Schulenburg att den ursprungliga planen inte går att genomföra. Han kallar till krigsråd. Ska han våga bryta mot Augusts plan och anfalla svenskarna ensam utan förstärkningar? Sedan man konstaterat att den egna styrkan är nära dubbelt så stor som den svenska beslutar man sig för att söka strid. Hela armén viker av österut och så läger vi staden Ilgen. Den 1 februari får Schulenburg veta att så snart Rensköld får kontakt med de saxiska styrkorna tänker han anfalla. Schulenburg beordrar sina styrkor att ställa upp i slagordning. Så får de stå hela natten. Rensköld konstaterar att saxarnas läger är för svårt att angripa. Han måste få ut Schulenburg på en plats som är mer gynnsam för den offensiva karolinska stridstaktiken. Han beordrar några få soldater att underhålla lägereldarna samtidigt som armén drar sig mot staden Fraustadt. Rensköls plan är att få Schulenburg att tro att svenskarna flyr. På morgonen den 2 februari upptäcker saxiska spejare att det förmodade svenska lägret bara är eldar. Det stärker Schulenburgs självförtroende. Svenskarna är på flykt. Schulenburg bryter upp med sin armé
för att förfölja svenskarna. Renskölds plan har lyckats. Schulenburg får löpande rapporter om svenskarnas reträtt. Men snart kommer andra nyheter. Renskjöld har vänt. Snabbt fattar Schulenburg beslutet att ta ställning mellan byarna Rörsdorf och Geiersdorf. Fronten som bildas mellan byarna är 1,6 kilometer bred. Det är i stort sett en bra försvarsställning. Byarna skyddar linjens flanker. Framför linjen är terrängen svårframkomlig med häckar, gärdsgårdar och diken. I Geiersdorf står saxarnas elitstyrkor. Där ska svenskarna möta det hårdaste motståndet. I skarven mellan centern och den ryska högra flygeln placerar Schulenburg kanoner som ska hjälpa ryssarna med flankeld. Schulenburg litar inte på de ryska styrkorna. Och han befarar att Renskjöld ska sätta in huvudstöten just där. Ryssarna bådas därför att vända ut och in på sina rockar så att de inte så lätt ska bli upptäckta av svenskarna. Medan saxarna väntar kommenderas de att hålla sig varma med gevärsexercis. Schulenburg beordrar att musköteld ska avfyras när svenskarna befinner sig på 80 stegs avstånd. Själv begär han sig upp på en höjd för att överblicka slaget. 3000 steg från den saxiska fronten ställer Renskjöld upp armén. I den svenska uppställningen finns inget artilleri. De svenska infanteristyrkorna är inte ens hälften så många som saxarna. Men den svenska arméns hemliga vapen, kavalleriet, har däremot en övervikt på 4-1. Värjan är det svenska kavalleriets bästa vapen. Den lämpar sig lika bra för hugg som för stöt. Kring ryttarvärjan utformas den karolinska taktiken. Tätt, knä vid knä, rider man i en kilform som spränger in i fiendelinjen med fruktansvärd kraft. Det är den karolinska kavallerichocken med blanka vapen som oftast avgör striderna till svenskarnas fördel. Tolvtiden går Renskjöld till anfall. Trummorna och trumpeterna signalerar vad som ska göras. Så länge trummorna spelar marscherar truppen. När de tystnar avfyras en salva. Därpå börjar de spela på nytt. Fanorna hjälper manskapet att hålla reda på sina egna när krutröken ligger tät över slagfältet. Att ha medvind är en fördel eftersom fienden då får krutröken i ansiktet. Regimentsfanorna försvaras med liv och blod. Att mista sin fana är en oerhörd skam. De svenska flankerna marscherar för snabbt så att linjen buktar. Schulenburg upptäcker detta och blir övertygad om segern. Saxarna öppnar eld. Men för tidigt. Svenska styrkorna fortsätter oförtrutet framåt. Den offensiva karolinska taktiken går ut på att marschera mot fienden utan att besvara den mötande elden. Det kräver oerhört mod och extrem disciplin. När man ser det vita i fiendens öga avlossas den första karolinska salvan. Avståndet är då inte mer än 30 meter. Effekten är fruktansvärd. I skydd av krutröken går bataljonen lös på fienden med pikar och värjor. De två saxiska skvadronerna i Rörsdorf drivs snart bort. Anfallet fortsätter mot de 18 skvadroner som bildar flankstyrka. De flyr så snabbt att det svenska kavalleriet aldrig kommer i kapp. När sedan ryssarna attackeras från två håll slås de snabbt ut.
På den vänstra flanken går det inte fullt så enkelt. Svenskarna är tvungna att ta sig över den frusna sjön Landgraben. Det svenska kavalleriet har stora problem. Gotlänningen Joakim Lyths dagbosanteckningar berättar. Saxarna hånskrattar och skriker åt oss att de ska fånga mössen levande. Men med Guds hjälp blev det en annan lek för dem så snart dragonerna kommit på sina hästar igen. Av 20 skvadroner som möter de 6 svenska flyr alla utom 2. Efter en kort strid flyr även dessa. Trots motgångarna tror Schulenburg fortfarande på seger. Stora delar av hans armé är ännu intakt i relativt starka ställningar. Den hårdaste striden står nu med den saxiska högra flygeln. Där har Schulenburg sina elittrupper. Karolina anfaller gång på gång. Striden blir allt mer blodig. Men så viker den saxiska linjen. Svenskarna vänder saxarnas kanoner och skjuter mot de flyende. Förvirringen är total. Schulenburg träffas av en musketkula i höften. Trots detta försöker han hålla stånd. Vid klockan 2 inser han att slaget är förlorat. Och flyr även han. Svenskarna har vunnit en förkrossande seger. 7300 man av fienden har stupat. Ungefär lika många har tagits till fånga. Av dessa är över 2000 sårade. Svenska armén har omkring 330 stupade och ungefär 700 sårade. De saxiska fångarna ber för sina liv och skonas. Men ryssarna går ett grymt öde till mötes. Gotlänningen Joakim Lyth berättar. Hans excellens, herr general Rensköld, lät strax formera en krets av dragoner, kavalleri och infanteri, ut i vilken alla överblivna ryssar måste församlas, ungefär 500 man, som strax, utan någon ord, blev ihjälskjutna och ihjälstuckna. De föll över varandra som slaktefår. Svenskarnas agerande mot ryssarna är en hämnd för tidiga oförrätter. Karl XII kommenterar händelsen i ett brev till Rensköld. Det tycktes mig mycket väl vara det som herr generalen beslutit, såväl om påsen som om fångarna. Svenskarnas förödande seger vid Fraustadt tvingar August den starke att avsäga sig sin polska krona och sluta fred med Sverige. Hotet från Sachsen är borta. Vägen mot Moskva ligger öppen.